Den 7 oktober 1975 var jag jour på akuten i Hudiksvall. Det var min 5:e dag som AT-läkare på kirurgen. När jag höll på att gipsa en arm rycks dörren plötsligt upp av en undersköterska som ropade: "Ett flygplan har störtat! Skadade kommer med helikopter!" Larmet kom under lunchtid, så det var bara jag, undersköterskan och ett biträde på akuten. Vi ringde desperat efter överläkare och sjuksköterskor, men vi fick inte tag på någon. Då försökte vi istället hitta pärmen med katastrofinstruktioner. Men medan vi letar i panik hör vi helikoptern närma sig och ser hur den landar utanför. En skadad lassas över i ambulans som körs över gatan. På båren som rullas in i akutrummet ligger en man i mörkgrön overall med kraftiga blixtlås. Den ser ut som en rymddräkt. Utanpå har han en kamouflagefärgad väst. Han har ryckningar i armar och ben. Ett epileptiskt anfall, tänker jag. Kläderna måste av. Västen åker lätt av och jag släpper den på golvet. Men hur jag än försöker får jag inte upp låsanordningarna på overallens blixtlås. Då upptäcker jag att det vita kakelgolvet färgas rött av blod. Han måste störtblöda, men jag ser inte varifrån. Det gäller sekunder. Jag griper en stor gipssax för att klippa upp overallen och vrålar till biträdet att hämta 4 påsar nollnegativt blod som kan ges utan blodgruppering. Till patienten ropar jag: "Var har du ont?" Jag begriper inte ett ord. Men eftersom jag läst radiokursen på ruski hör jag att det är ryska han talar och jag svarar: "Всё тихо, товарищ, svedska balnitsa", det vill säga allt lugnt kamrat, svenskt sjukhus. Beskedet får skräcken att lysa i hans ögon och då förstår jag. Han är en nedskjuten sovjetisk stridspilot. Sovjetunionen har gått i anfall mot Sverige. Det 3:e världskriget har börjat. Röda arméns manskör sjöng Sovjetunionens förrädiskt vackra nationalsång. Precis i det ögonblick när jag insåg att 3:e världskriget hade börjat så öppnades dörren och syster Birgitta kom tillbaka från lunchen. Hon ryckte av med gipsaxen och väste: "Klipp inte sönder flygvapnets G-dräkt. Den kostar 10 000 spänn. Och kliv av färgpatronen i flytvästen. Det är du som trampar ut röd varningsfärg på hela golvet. Patienten blöder inte." Därefter lugnar hon piloten. Flygflottiljen i Söderhamn säger att från att Viggenplanet störtade tog det 23 minuter tills helikoptern plockade upp dig ur iskalla havet. Det är nedkylningen som gör att armar och ben rycker, men nu ska du snart bli varm. Hon fick upp blixtlåsen, drog av G-dräkten och lindade in den svenska Viggenpiloten i filtar. När han försökte tacka sa hon: "Du hackar ju tänder som man inte hör vad du säger. Det är därför doktor Rosling tror att du snackar ryska. Han är ny här och lite nervös av sig." Förutom nedkylningen hade piloten bara ett litet sår på ena handen som en överläkare sydde. För en vecka sedan tordes jag för första gången på 30 år ringa till piloten som heter Harald Gatel. Han är numera SAS-pilot. Harald berättade att Viggenplanet störtade därför att vingbalkarna var felkonstruerade. Han fick inga men efter kraschen, men han hade 30 graders kroppstemperatur när han kom till akuten. Till min stora lycka minns han därför ingenting av de första minuterna på sjukhuset. Jag minns dock för alltid min totala felbedömning. Allt var tvärtom. Ryssen var svensk, kriget var fred, epilepsin var nedkylning och blodet var färgpulver. Av mitt stora misstag lärde jag mig framförallt att tvivla. Och det är ju bra, för utan tvivel är man inte klok, som Tage Danielsson sagt. Numera jobbar jag dessutom som systematisk tvivlare, det vill säga som forskare. Jag heter Hans Rosling och är professor i internationell hälsa på Karolinska institutet. På vår avdelning forskar och undervisar vi om hur hälsan kan förbättras för de fattigaste på jorden. Vi tvivlar på att 10 miljoner barn ska behöva dö varje år i fattigdomens sjukdomar. Tillsammans med forskare i Afrika och Asien studerar vi hur sjukdomarna ska kunna förebyggas och hur sjukvården ska kunna få bättre effekt i de allra fattigaste länderna.
Mitt sommarprogram ska handla om hur den där nervösa AT-läkaren blev professor genom att forska om svält och fattigdom och om varför jag nu är så optimistisk inför världens framtid. Jag är övertygad om att fattigdom och diktatur kan förpassas till historien inom 2 generationer och att vi har resurser att lösa miljöproblemen. Här är en låt från Ukraina som just har avskaffat diktaturen. Istället för Röda armén sjunger nu Ruslana sin vinnarlåt Wild Dances. Hösten 1967 blev jag student vid Uppsala universitet. Mitt yrkesliv avgjordes redan första terminen efter ett tal av Eduardo Mondlane. Han ledde Mosambiks kamp för självständighet från den portugisiska kolonialismen, men det kom bara 10 studenter för att lyssna. Krig är hemskt, sa han, men vi tvingas till krig för att bli fria. Svårast blir dock självständigheten. Det kommer att ta mycket lång tid att utveckla vårt fattiga Mosambik. Efteråt frågade han var och en av oss när vi skulle få examen. 1975 blir jag nog läkare, sa jag. Då blir vi nog självständiga, sa han glatt. Lova att komma och jobba i Mosambik. Jag lovar med handslag. Hans spådom slog in 7 år efter att han själv hade dödats av en brevbomb. 1975 blev Mosambik självständigt och samma år blev jag läkare. Genom Afrikagrupperna fick jag och min fru Agneta jobb av hälsoministeriet i Mosambik som läkare och barnmorska i hamnstaden Nacala. Vi började 1979. Vår dotter Anna var då 5 år och hon fick börja i en första klass med 60 barn som satt på golvet i den lilla skolsalen. Vår son Ola var 4 år och han fick börja i en nästan lika stor förskolegrupp. De fick många lekkamrater. Vi bodde i en lagom villa där vi hade vatten i kranarna de flesta dagarna och vi odlade papaya och födde upp anker i det som skulle kunna ha varit en trädgård. Det var svårt att vara ny läkare i Hudiksvall, men i Nacala var det värre. Hur stor var skillnaden? Jo, Gävleborgs landsting och Nacala-distriktet hade ungefär lika mycket befolkning. Det var drygt 300 000 invånare på bägge ställena. I Gävleborg hade vi 600 läkare och i Nacala var vi 2, jag och Anders Molin som också kom från Afrikagrupperna. 2 jämfört med 600. Så är det fortfarande i världen. De fattigaste kan få ungefär 1% av den vård en svensk har tillgång till. Det tog lång tid att lära sig att välja vad en läkare ska göra av det som 100 läkare hinner göra. Det gällde att förenkla. De inhemska sköterskorna fick ta hand om de flesta patienterna och vi läkare skötte bara allvarliga fall. Gränsen fick gå någonstans mellan lindriga och allvarliga benbrott. För att ställa diagnos på medvetslösa barn med feber tappar vi som vanligt ut ryggmärgsvätska med en nål i ryggen, men vi tittar bara på den första droppen. Var den grumlig så innebar det hjärnhinneinflammation och då behandlar vi med antibiotika. En klar droppe innebar malaria och behandlingen blev klorokin. Barnen överlevde med snabbdiagnostik och den tid vi sparar på att inte sitta framför mikroskopet användes till vaccinering, främst mot stelkramp, polio och mässling. Vi räddar nog fler liv på att organisera vaccination i alla byar än på att försöka bota de sjuka som lyckas ta sig till sjukhuset. Anders undervisade dessutom personalen och det räddade nog ännu fler liv på sikt än om han bara undersökt patienter själv. Men jag hade svårt att förenkla. Anders fick ofta dra mig från arbetet när vi skulle köra hem på kvällen. Under hemfärden, när den varma nattvinden blåste genom håret, tröstade Anders mig genom att sjunga Marianne Faithfulls sorgliga ballad om Lucy Jordan. En dag när jag arbetade som läkare i Mosambik bar 2 män in en äldre kvinna med benbrott på sjukhuset i Nacala. Stan hade större befolkning än Gävle men hade bara ett sjukhus med 40 sängar. Det var inrymt i en envåningsbyggnad. I mitten låg expedition och akutrum, åt ena hållet manlig avdelning och åt det andra kvinnlig. Kvinnan hade inte hunnit undan när ett träd föll och nu stack benpiporna ut genom huden mitt på underbenet. Svårt benbrott, svårt att bota och den här dagen hade vi inte ens bedövningsmedel på sjukhuset. Hon fick besked att det tyvärr skulle göra mycket ont. Jag tvättade såret noga. 2 sköterskor höll fast överkroppen och det starkaste biträdet drog i foten.
Efter mycket besvär fick jag in benpiporna så att brottytorna stödde på varandra. Jag lyckades sy såret i huden och gipsa benet från ljumske till tå. Och efter 2 timmars plågor fick hon order att ligga till sängs med antibiotikadropp i minst 1 vecka. När jag kom till sjukhuset nästa morgon stod kvinnan i dörren och vinkade åt mig. Ni ska ligga i sängen, förklarar jag med övertydligt teckenspråk. Då översatte en sköterska hennes protester från lokalspråket Makua till portugisiska som jag kunde. Hon ska gå hem eftersom hennes höns kan bli stulna. Gipsen är stark, säger kvinnan, och hon dunkar det gipsade benet i cementgolvet för att övertyga mig om att det duger till att gå på. Gipsen håller, men jag ser att någonting är fel. Den gipsade foten pekar inte framåt, den pekar rakt ut åt sidan. Jag har gipsat nedre delen av underbenet i 90 graders utåtvridning. I bakhuvudet hör jag överläkaren i Hudiksvall varna mig. Håll rätt på vart knät pekar åt förhåll när du gipsar underben. Har patienten ont så roterar de alltid lårbenet inåt. Nu hade jag gjort det klassiska misstaget. Visserligen för att vi inte hade någon bedövning och visserligen för att det inte fanns någon röntgen att kontrollera med, men ändå så pinsamt. Patienter och anhöriga hade redan bildat en nyfiken ring kring oss när jag med myndig ton säger: gipset ska bort, benbrottet brytas upp, benet vridas rätt och sen ska jag gipsa på nytt. Med foten utåt kommer ni bara kunna linka så här, visar jag, och med min högra fot utåtvriden stapplar jag hela varvet runt i ringen av fnissande åskådare. Efter min vända ler kvinnan och lägger handen på min arm. Men doktorn då, säger hon, det är ju precis så där som han visar som jag hoppas kunna linka runt hemma och mata mina höns och passa mina barnbarn som jag har ansvar för. Jag är ju nöjd om det blir så där som doktorn visar. Han har många nya patienter att bota idag och jag har fått tabletter att ta av sköterskan. Jag stod faktiskt bara här och väntade för att tacka. Tack så mycket doktorn, nu går jag hem. Åskådarringen öppnade sig och hon linkade bort över sjukhusets sandiga gård. Vi var minst 50 personer som stirrade på spåret hon lämnade efter sig. Det såg ut som avtrycket från ett mycket stort traktordäck.